Hej, Livrustkammaren här. Här sitter vi och pratar det vi älskar mest. Rustningar. Och inte vilken rustning som helst, utan Greenwich-rustningen. Greenwich-rustningen. Yes. När man säger det får man lite gåshud. Absolut. Den är ju speciell av flera anledningar och inte minst för kvaliteten, men såklart också vem som har burit den en gång i tiden. Och sen är den lite mystisk, så att det gör ju att den är lite extra spännande. Den är lite mystisk, säger du. Förklara, vad menar du? Ja, det är så här att vi har bara några delar bevarade i Livrustkammaren då. Framförallt det som skyddar benen, men även huvudet och en hästs huvud. Däremot så har vi då inte bröst, harnesket och det som skyddar axlar och armar. Men man kan däremot se det på en bild från mitten av 1600-talet där Sten Bjelke, en adelsman, han bär just de här delarna. Men de är då inte kvar idag. Nej. De här delarna nämns första gången 1671 i Livrustkammarens inventarier. Men innan dess så vet man alltså inte hur de kom till Sverige. Nej, man vet inte alls vem som kan ha beställt det budet. Nej, faktiskt inte. Och man kan genom ett album, alltså en bok från 1500-talet och The Allen Armours album, alltså från England, som vi har här framför oss också. Här är det grejer. En facsimil kan man säga att det här är, så det är inte originalet då, det finns i England. Men där kan man se den här rustningen avbildad och där man också ser hur dekoren väldigt väl stämmer överens. Så den har alltså tillhört Elisabeth den förstas förkämpe Sir Henry Lee. Ja. Men hur den kom till Sverige är högst oklart. Tidigare har man trott att det skulle kunna vara Erik den 14 som köpte in den, eller Johan den tredje då, eller hertig Johan som han hette innan. Och vi vet att hertig Johan hade, eller åtminstone det finns en beställning av en rustning till hertig Johan, för den är också avbildad i det här albumet. Men tyvärr så är det ju inte den som vi har bevarat, utan det är då Sir Henry. Men det är väl det som är det mystiska med det här också, att den här typen av rustningar, det är ju för just kungar, furstar och liknande. Ja, precis. De absolut mest välbärgade som hade råd att köpa det här. Så att, ja, tyvärr, som sagt. Men man kan ju också säga liksom att det senare användningen av de här rustningarna har ju varit bland annat uppenbarligen för adelsmän och avporträttering. Och man skulle kunna tänka sig att den har funnits i Livrustkammaren redan när Sten Bjelke avbildade i den. Men att han kanske har lånat den från Livrustkammaren, för det förekom vid den här tiden att man kunde låna förekommer. Ja, precis. Det är inte riktigt så idag att man kan göra det. Nej, men hur kan man vara helt säker på att den är från Greenwich? Alltså det är ju kvaliteten framförallt. Och sen är det ju också så att genom att man har den här dokumentationen också där den är avbildad. Och det är en speciell typ av dekor som man kan se på den här banddekoren och den här bandornamentiken som är på. Och jämför man med andra bevarade Greenwich-rustningar som finns i Royal Armories till exempel, och även då Tower of London, så är det otvetydigt så. Så att det blev ju en speciell stil när de här tyska hantverkarna kom till Storbritannien, England. Och den här verkstaden startades då under Henrik VIII:s tid från början. Men det blev något speciellt när det kom till England också. Så att man ser. Och Henrik VIII, det är han som är pappa till Elisabeth. Exakt. Precis, så är det. Så det var ju flera högt uppsatta adelsmän som hade rustningar som kom från Greenwich i Storbritannien eller England vid den här tiden. Vet man om det är fler än Sten Bjelke som har haft den här rustningen? Ja, man kan ju faktiskt se på själva rustningen att benskenorna har ju alltså, man har lagt in extra plåtbitar där så att man har fått förstora dem, för att det är någon annan person som har större? Ja, som har större vader helt enkelt. Men sen vet man ju inte om det är Sten Bjelke som har haft de här större vaderna. Eller om det är... Det kan ju också vara så att det är Sir Henry Lee som hade lite smalare vader, och sen när den kom till Sverige så har det varit någon annan person. Men man har alltså ändrat den något alltså, för att passa en person med större vader. Eller någon som åtminstone vill ge sken av att ha större vader. Ja, precis. Det ansågs ju länge vara väldigt manligt med stora vader helt enkelt.
Det är ett fantastiskt hantverk, det vet jag. Absolut. Om ni ser här så ser ni bara när vi pratar om det så börjar det komma exakt samma som på rustningen egentligen. Ja, där är lite, man kan kalla den här svarta banden som är på rustningen, det har liksom ett gåshudsmönster till och med. Så att, absolut. Ja, mysigt. Tack för oss!